Men. Men vad håller du på med? Lägg av! Vad fan gör du? Gå och gör sallad istället. Sallad? Huh? Okej. Okay. Tomatas. Sallad. Varsågod. Machosallad. Kolla på den här då. Death. Du är helt jävla knäpp. Vad håller du på med? Du får fan äta själv. Lotta, för fan. Jag försöker bara.